Hej Erik, kan vi prata lite om min klass? Självklart Maria, vad tänker du på? Eleverna verkar omotiverade på sista tiden. De gör inte sina läxor eller deltar i lektionerna. Jag har märkt samma sak i min klass ibland. Det är svårt när eleverna inte vill delta. Har du några tips för att få dem mer engagerade? Jag brukar försöka variera undervisningen mycket. Spel, diskussioner och grupparbeten brukar hjälpa. Det låter bra. Jag använder mest traditionella metoder. Kanske borde jag prova fler interaktiva övningar. Ja, det kan vara värt att testa något nytt. Ibland gör en liten ändring stor skillnad. Jag oroar mig för att vissa elever hamnar efter. De säger att ämnet är svårt eller tråkigt. Har du testat att prata enskilt med dem? Ibland hjälper ett personligt samtal mycket. Bra idé. Jag ska fråga hur de mår och vad de tycker. Kanske kan de ge dig tips på vad som motiverar dem. Ja, elever har ofta bra idéer själva. Hur motiverar du dina elever till exempelvis matte? Jag försöker visa hur matematiken används i vardagen. De får lösa riktiga problem från livet utanför skolan. Det gör säkert ämnet mer intressant för dem. Jag kan prova något liknande med svenska. Kanske läsa texter som de själva väljer. Eller diskutera filmer och musik de gillar. Tack för tipsen, Erik. Jag känner mig mer hoppfull nu. Det är skönt att prata med någon som förstår. Det är vi lärare till för, att hjälpa varandra. Lycka till med din klass, Maria. Det löser sig nog. Tack, samma till dig. Vi ses i lärarrummet sen. Adam, varför har vi så mycket pasta i skåpet? Jag gillar att alltid ha pasta hemma, Eva. Brukar du laga pasta ofta? Ja, det är lätt och snabbt att laga. Jag ser också många konserver. Vad är det? Det är tomater och bönor. De håller länge. Är det viktigt för dig att ha mat i reserv? Ja, jag gillar att vara förberedd. Har vi alltid ris hemma också? Ja, ris är också bra att ha. Vad använder du ris till oftast? Kanske till en gryta eller bara som tillbehör. Jag ser knäckebröd där uppe. Knäckebröd är typiskt svenskt. Det är gott och nyttigt. Brukar du äta det till frukost? Ja, ofta med smör och ost på. Finns det något du alltid saknar? Ibland glömmer jag köpa kaffe. Ja, vi behöver alltid kaffe på morgonen. Exakt, vi borde köpa ett extra paket nu. Och vi har mycket mjöl också. Ja, ifall vi vill baka bröd eller pannkakor. Saknar vi någonting just nu, tror du? Vi har inga ägg kvar, tror jag. Vill du att jag skriver upp det? Ja, gärna. Lägg till mjölk också. Så, ägg och mjölk. Något mer? Jag tror det räcker för nu. Bra, då behöver vi inte handla så ofta. Precis, vi klarar oss länge med det vi har. Tack för att du tänker på att fylla skåpen. Det känns tryggt att alltid ha mat hemma. Hej, är du också på väg någonstans idag? Hej! Ja, jag väntar på mitt flyg till Köpenhamn. Och du? Jag ska resa till Barcelona ensam för första gången. Åh, vad spännande. Är du nervös eller glad? Lite båda faktiskt. Det känns lite pirrigt i magen. Det förstår jag. Har du rest själv förut? Nej, det är verkligen min första gång ensam utomlands. Vad modigt. Varför valde du Barcelona? Jag älskar spansk mat och konst.
Det känns inspirerande. Ja, katalansk kultur är väldigt intressant. Precis. Och vädret är mycket bättre än hemma i Uppsala. Haha, ja, det regnar alltid hemma. Jag hoppas solen skiner hela veckan. Har du planerat vad du ska göra där? Jag ska besöka Sagrada Familia och gå längs stranden. Sen vill jag prova tapas på små restauranger. Det låter härligt. Har du ordnat boende? Ja, jag har hyrt ett litet rum nära centrum. Smart, då blir det lätt att ta sig runt. Jag måste bara lista ut hur tunnelbanan fungerar. Det brukar gå bra, det finns bra skyltar. Jag är ändå lite rädd att gå vilse. Alla går vilse någon gång, det är en del av äventyret. Sant, jag har laddat ner en karta i mobilen. Bra tänkt. Har du packat allt du behöver? Jag tror det. Pass, biljett, tandborste, allt är med. Glöm inte mobilen och laddaren. Nej, det vågar jag inte. De ligger högst upp i väskan. När går ditt plan då? Om en timme. Jag är faktiskt lite tidig. Det är bättre att komma tidigt än att stressa. Verkligen. Jag tänkte dricka en kopp kaffe först. Lycka till på resan, ta många bilder. Tack. Hoppas du får en fin resa till Köpenhamn också. Hej Anna, hur går det med dina studier? Hej Erik. Det går bra, men jag funderar mycket just nu. Vad funderar du på? Om jag ska fortsätta plugga eller börja jobba efter examen. Det är ett svårt val. Har du någon plan redan? Inte riktigt. Jag gillar att studera, men jag vill också tjäna pengar. Ja, det är skönt att ha egen lön, men studier kan ge bättre jobb. Precis. Mina föräldrar tycker att jag ska plugga vidare. Men många av mina vänner söker jobb direkt. Vad säger din syster? Hon jobbar ju redan, eller hur? Ja, hon började jobba efter gymnasiet i Malmö. Men ibland säger hon att hon borde ha läst vidare. Jag förstår henne. Jag tänker också mycket på det. Jag vill läsa en master, men ibland lockar ett jobb också. Vilket jobb skulle du vilja ha om du börjar arbeta nu? Kanske på ett IT-företag här i Lund. Och du? Jag skulle vilja jobba på ett bibliotek eller en skola. Det låter mysigt. Men tror du det är lätt att få jobb där? Kanske inte direkt. Många vill arbeta på bibliotek. Då kan det vara smart att fortsätta plugga ett tag till. Ja, men jag är lite trött på att sitta här och läsa varje dag. Jag förstår dig. Det känns ibland som det aldrig tar slut. Men om vi får bra jobb sen är det kanske värt det. Jag tror det. Fler möjligheter om vi har examen. Jag skulle vilja resa lite också, kanske jobba utomlands. Det är en bra idé. Studier kan öppna dörrar till andra länder. Ja, det tänkte jag på igår när jag läste om Erasmus. Ska vi kolla på en master tillsammans, kanske utomlands? Jättegärna. Då känns det mer spännande att plugga vidare. Vi kan kolla på universitet i Tyskland eller Danmark också. Bra idé. Ska vi göra en lista här på kaféet nu? Ja, vi börjar direkt. Det känns roligare ihop. Hej Anna, hur mår du efter resan? Hej Erik, jag är ganska trött faktiskt. Ja, det var en lång dag. Väskan är tung också. Jag vet. Och rummet var inte riktigt som vi tänkt oss. Nej, det var mindre än på bilderna. Och utsikten är inte mot havet alls. Lite synd, men balkongen är mysig, tycker du inte? Jo, jag gillar att vi kan sitta här tillsammans. Fast jag ville verkligen bada i poolen idag.
Jag också, men poolen var ju stängd för renovering. Visste du det innan vi kom? Nej, det stod inget om det i resebroschyren. Jag är ledsen, jag borde ha kollat hemsidan bättre. Det är okej, vi kan göra andra saker. Vi har ju guideboken här, vill du titta i den? Ja, låt oss se. Finns det något bra café i närheten? Här står att det finns ett konditori på torget. Jag älskar kanelbullar. Kanske går vi dit imorgon? Bra idé, jag vill prova svensk fika. Vi kan också besöka museet om vädret blir dåligt. Just det, jag såg några fina bilder på museet. Det blir säkert roligt, även om resan blev annorlunda. Ja, vi har ändå varandra och kan göra det bästa av allt. Du har rätt. Ska vi packa upp väskan nu? Vi kan göra det, men först vill jag sitta lite här. Det är skönt att andas frisk luft på balkongen. Och lugnt, jag hör bara fåglarna. Kanske blir morgondagen bättre än vi tror. Solen kommer nog tillbaka. Då åker vi till stranden. Det ser jag fram emot. Vi tar nya tag imorgon. Vi börjar med god frukost och nya planer. Ja, och vi glömmer dagens små problem. Det låter perfekt, Anna. Tack för att du är positiv. Hur känns det nu inför proven, Erik? Jag är ganska nervös, mamma. Det är så mycket att läsa. Jag förstår, det är många sidor med fakta. Har du gjort en plan för att plugga? Ja, jag har försökt. Men ibland känns det ändå överväldigande. Det är normalt att känna så ibland. Du pluggar mycket, du gör ditt bästa. Men tänk om jag får dåliga betyg. Betygen är viktiga, men din hälsa är viktigare. Ibland kan jag inte sova bra på nätterna. Vill du prata om vad som oroar dig mest? Det är mest matten och engelskan. Vi kan öva matte tillsammans om du vill. Tack, mamma. Det skulle hjälpa mycket. Kom ihåg att ta pauser också. En promenad i parken gör underverk. Ja, vi har fin natur här i Uppsala. Ja, det är mysigt att promenera vid ån. Tror du att andra också känner så här? Ja, de flesta elever är stressade före prov. Det är helt normalt att känna oro. Jag vill verkligen klara fysikprovet. Du är duktig på fysik, Erik. Ge inte upp. Ibland vill jag bara sluta tänka på skolan. Då är det bra att ta en paus och dricka te. Jag gillar att vi sitter här i köket och pratar. Det är viktigt att kunna prata om stress. Du kan alltid komma till mig om något känns jobbigt. Tack, mamma. Det känns bättre när vi pratar. Vill du ha mer te eller smörgås? Ja, tack. Och kanske prata lite mer om matten. Oskar, varför vill du studera i Uppsala? Mamma, Uppsala universitet är väldigt bra. Jag vill studera biologi där. Men det är långt från Stockholm och vår familj. Jag vet, men jag vill prova något nytt. Saknar du oss inte om du flyttar så långt bort? Jo, jag kommer sakna er mycket. Det gör mig lite orolig, du är ju mitt enda barn. Jag kan ringa ofta och komma hem på helgerna. Det låter bra. Hur känns det för dig att bo ensam? Lite nervöst, men också spännande. Har du hittat någon studentlägenhet redan? Inte än, men jag har sett några på nätet. Hur långt är det från universitetet till lägenheterna? De flesta är nära, kanske 10 minuter med cykel. Okej, det låter tryggt. Vet du hur du ska laga mat? Jag kan laga pasta och koka ägg i alla fall.
Det är en början. Du får ringa mig om du behöver hjälp. Tack mamma, jag kanske ringer varje dag först. Det får du gärna. Jag vill veta att du mår bra. Och glöm inte att sova ordentligt, Oskar. Jag ska försöka, jag lovar. Kommer du hem till jul då? Självklart, jag längtar redan efter din julmat. Vad fint. Vi kan också besöka dig i Uppsala ibland. Ja, det vore jättekul. Ni kan se min nya stad. Blir du nervös inför nya vänner och klassen? Lite, men jag hoppas alla är snälla. Du är social, det kommer gå bra. Tack mamma, du stödjer mig alltid. Det är klart, jag vill att du ska vara lycklig. Jag vet och jag är tacksam för det. Vi klarar det här tillsammans, Oskar. Ja, vi gör det. Jag älskar dig, mamma. Hej Lisa, hur gick din första dag i skolan? Hej pappa. Det var spännande men också lite nervöst. Jag förstår dig. Var lärarna snälla? Ja, de var snälla. Min klassföreståndare heter Anna. Det låter bra. Träffade du några nya vänner? Ja, jag pratade med en tjej som heter Sofia. Vi satt bredvid varandra på mattelektionen. Vad roligt. Vad åt ni till lunch idag? Vi fick köttbullar och potatismos i matsalen. Klassiskt. Tyckte du om maten? Ja, det var gott. Maten var bättre än jag trodde. Visade de dig runt i skolan också? Ja, Anna visade var biblioteket och gympasalen ligger. Bra, då hittar du runt. Har de många skolaktiviteter? Jag hörde om en bokklubb och en fotbollsklubb. Ska du vara med i någon klubb, tror du? Kanske bokklubben, jag gillar verkligen att läsa. Det passar dig. Hur var lektionerna då? De var intressanta, särskilt svenska och historia. Vad gjorde ni på svensklektionen idag? Vi skrev om oss själva och läste en kort berättelse. Det låter bra. Hur kändes det att presentera dig själv? Jag var lite nervös, men det gick bra ändå. Du är modig, Lisa. Fick du några svåra uppgifter? Nej, allt var ganska lätt första dagen. Det är skönt att höra. Är klassrummen fina? Ja, de är ljusa med stora fönster och nya tavlor. Härligt. Gillar du skolan så här långt? Ja, jag tror att jag kommer trivas här. Jag är stolt över dig. Det är ett stort steg. Tack pappa, din hjälp gjorde mig mindre orolig. Kom ihåg, du kan alltid prata med mig om allt. Jag vet, det känns tryggt. Tack för att du lyssnar. Hej Erik, hur har du haft det i veckan? Hej mamma, det har varit bra, men jag har varit lite trött. Äter du ordentligt hemma hos dig själv? Ja, men ibland är det svårt att laga mat varje dag. Vad brukar du laga till middag då? Ofta pasta eller kanske en enkel soppa. Äter du grönsaker också? Ja, ibland. Jag gillar broccoli och morötter. Det är bra, men du behöver mer variation. Har du provat att laga lax någon gång? Nej, jag vet inte riktigt hur man gör. Det är enkelt. Jag kan visa dig någon gång. Det vore snällt. Fisk är nyttigt har jag hört. Ja, särskilt här i Sverige. Vi har mycket god lax. Jag har mycket pasta hemma, men nästan aldrig potatis. Potatis är också lätt att laga och mättande. Jag ska köpa potatis nästa gång jag handlar. Bra idé. Har du ätit frukost varje dag? Ofta bara kaffe och en smörgås. Försök äta lite frukt till också. Okej, jag gillar äpplen. Det kan jag göra. Handlar du själv ofta eller beställer du hem? Jag brukar handla själv.
Ica på hörnet är nära. Har du någon gång lagat en svensk husmanskost? Nej, inte än. Vad ska jag börja med? Kanske köttbullar med potatismos. Det är klassiskt. Det låter gott. Kan du visa hur man gör dem någon gång? Självklart, Erik. Kanske i helgen. Ja, gärna. Då kan vi äta middag ihop. Vad mysigt. Matlagning är roligare tillsammans. Det tycker jag också. Jag vill gärna lära mig mer. Börja smått och våga testa nya recept. Tack för tipsen, mamma. Det känns bättre nu. Du är duktig, Erik. Jag är stolt över dig. Vilken fin snäcka du har där, Anna. Varifrån kommer den? Tack, Erik. Den kommer från Gotland. Jag var där i somras med min syster. Åh, Gotland är vackert. Hittade du snäckan på stranden? Ja, på Tofta strand. Det var soligt och varmt. Det låter underbart. Jag samlar också på souvenirer. Titta, här är ett vykort från min resa till Kiruna. Vad fint. Är det norrskenet på bilden? Ja, det var första gången jag såg norrsken. Jag vill också se norrsken en dag. Du borde åka dit på vintern. Det är magiskt. Jag älskar att resa i Sverige. Har du fler souvenirer? Ja, jag har en liten dalahäst från Mora hemma. Dalahästar är så söta. Samlar du också på magneter? Nej, men min bror gör det. Han har många från olika städer. Jag brukar köpa små stenar från platser jag besöker. De påminner mig om resan när jag ser dem hemma. Det är fint att ha minnen från olika platser. Har du någon speciell plats du vill besöka? Ja, jag vill åka till Abisko för att vandra. Min pappa var där som ung. Han pratar ofta om det. Det finns fina vandringsleder där. Jag har sett bilder. Har du något resmål på din önskelista? Jag vill besöka Visby under medeltidsveckan. Det ser väldigt roligt ut med alla kläder och marknader. Det tror jag också. Jag gillar historia. När vi reser köper vi alltid ett vykort tillsammans. Det är en bra idé. Jag brukar skriva datum på mina kort. Då kommer man alltid ihåg när resan var. Ja, och man kan minnas små detaljer lättare. Jag hoppas vi kan resa någonstans tillsammans en dag. Det hoppas jag också, Anna. Vi har många drömmar.